God kväll. Här sitter jag och pratar lite grann med Sven Svensson, eller ska vi säga Svenne, kort och gott. Ja, visst. Du hade ju ringt och bett att få säga några saker. Vad hade du tänkt att berätta? Nej, det var bara det att jag tyckte att... vanliga människor som inte vet så mycket, va, de... Jag tyckte att det skulle vara så att de fick komma till tals. Vad skulle du vilja säga nu om du fick en chans? Ja, jag skulle helt enkelt vilja säga det att jag tycker att utlänningarna ska åka hem. Varför det? Varför det och varför det? Varför ska man alltid behöva förklara sig för hela... Måste man vara professor för att ha åsikter om saker och ting? Naturligtvis inte, men vad jag undrade var bara, vilka är det du talar om och varför ska de åka hem? Inte vet jag var de kommer ifrån. Jag har väl ingen aning. Någonstans måste de väl komma ifrån. Alltså jag tycker att det här är ganska typiskt. Att det alltid är så här att bara för att man tycker något så ska man behöva förklara sig hela tiden. Att det här är liksom, man får aldrig... Man måste... Ja, men du måste väl hålla med om att det här är ganska allvarliga saker som kräver en förklaring. Förklaring eller förklaring, det finns det alldeles för mycket av det här landet. Jag bara tycker att de helt enkelt ska åka hem. Ja, jag tror nog inte att vi kommer så mycket längre. Utan vi tackar dig för att du kom hit och vi tackar er för att ni har lyssnat ikväll. God natt. Är det redan slut? Ja. Ja, men jag är ju knappt börjat, ja. Ja, vad hade du tänkt att säga då? De ska åka hem. Ja, men det sa du ju flera gånger. Ja. Ja, asså, inte fan vet jag. Nej, det har vi nog märkt. Kommer en riktig rökare. I'm your cigarette man. I think the best that I can. I'm your cigarette man. That I can. You might find me on the TV screen or on the cover of a magazine, but I'll be sitting on a horse with smoke, of course. 'Cause I'm the Marlboro Man. I'm the American dream. Do as I inhale, don't blow. You get the feeling and you know it. 'Cause when the smoke gets to your brain, it makes you quite insane. 'Cause I'm the Marlboro Man. Who am I? Marlboro Man. I said, who am I? Marlboro Man. I said, who am I?